alla barn. Det är jag, den röda pandan Puckins. Och jag är Skrammel. Hej hej. Idag ska vi göra magiska klubbor till Skrammel. Ni får vara med och hjälpa till så att det blir rätt färg. Jag och Lotas turas om att hjälpa Skrammel. Jag är så sugen på klubbor. Oj, nu ploppar det upp 3 magiska ingredienser på hyllan. Vilken färg ska klubban ha, Skrammel? Den ska vara blå. Vilken ingrediens ska vi ta? Ska vi ta svampen, lövet eller moroten? Ja, vi ska ta det blå lövet. Wow, det blev en blå magisk klubba. Bra jobbat! Var den blå klubban god, Skrammel? Nej, lövklubba var inget gott. Det är inget ni ska smaka, tycker jag. Hej alla barn, nu är jag, Lotas, här. Wow, nu ploppade det upp 3 magiska ingredienser på hyllan. Vilken färg ska klubban ha, Skrammel? Jag vill ha en grön klubba. Okej, vilken ingrediens ska vi ta? Ska vi ta stenen, svampen eller päronet? Vi ska ta stenen! Va? Är du säker på det, Skrammel? Ja. Oj då, det där blev ju inte bra. Vi får göra om. Vad tycker ni att vi ska ta så att Skrammel får en grön klubba? Ja, vi tar det gröna päronet såklart. Ja, nu blev det rätt. Var den gröna klubban god, Skrammel? Ja, den smakade päron. Jag gillar päron. Det är gott, tycker jag. Nu är jag tillbaka. Oj, nu ploppade det upp 3 magiska ingredienser på hyllan. Vilken färg ska klubban ha, Skrammel? Jag vill ha en rosa klubba. Okej. Vilken ingrediens ska vi ta? Ska vi ta muffinsen, bananen eller pumpan? Ja, precis! Vi ska ta den rosa muffinsen. Ja, det blev en rosa magisk klubba. Vad duktiga ni är! Var den rosa klubban god, Skrammel? Ja, den var jättegod. Den smakade muffins. Nu är jag tillbaka igen. Ska vi göra en sista magisk klubba, Skrammel? Ja, för jag börjar bli mätt. Wow, nu ploppade det upp 3 magiska ingredienser på hyllan. Vilken färg ska klubban ha, Skrammel? Den sista klubban ska bli gul. Okej. Ska vi ta snäckan, pepparkaksgubben eller bananskalet? Ja, vi ska ta bananskalet. Ja, det blev en gul klubba. Var den gula klubban god, Skrammel?
Nej, den smakade bananskal. Och det är inte så konstigt, för vi stoppade ju ner ett bananskal i den magiska kitteln. Haha, nu är skrammel mätt och vi har gjort alla klubbor. Så duktiga ni har varit som har hjälpt oss. Vi får ses en annan dag. Hej då! Hej då!